Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Västra Hamnen möter. Idag har vi Neola Medical och Hanna Sjöström på besök. Ni som inte känner till Neola Medical så är det här ett spännande banbrytande bolag med hög teknikinnehåll som faktiskt står på randen till att lämna in de sista studierna. Men Hanna, du kan väl berätta om allting började? Ja, tack så mycket. Det var så roligt att vara här. Ja, Neola Medical grundades som en spinner från avdelningen för atomfysik i Lund. Och det, det kom av att professorn i neonatologi var så förfärad över så många för tidigt födda barn som fick som inte klarade sig och som fick väldigt allvarliga hjärnskador för att de låg alldeles och ligger alldeles för länge med sina väldigt allvarliga lungkomplikationer. Och det tyckte hon, så här, nej men det här fungerar inte och då pratar hon med sina kollegor på avdelningen för atomfysik. Vi måste kunna hitta ett sätt att kunna övervaka lungorna bättre i realtid och upptäcka de här komplikationerna i tid. Och tillsammans då så, medicin, neonatologi väldigt avancerad atomfysik så hittade de ett sätt att kunna monitorera lungorna och direkt se när komplikationer händer. Och då gick vi från ett väldigt framgångsrikt EU-finansierat forskningsprojekt till att bygga bolag. Mm. Och jag kom in i bolaget som den första heltidsväden i januari 2019 och har fått förmånen att då bygga upp bolaget tillsammans med mina kollegor och från då ett forskningsbolag till ett utvecklingsbolag som nu är väldigt nära kommersialisering. Mm. Men det här behovet som ni möter, är det ett stort behov? Det är ett väldigt stort behov. Det är så många som ett av tio barn som föds för tidigt världen över. Eh, och det här är, eh, handlar om enormt många barn. Eh, det är också så att antalet och andelen barn som föds för tidigt ökar. Det kanske man inte tror, men det kommer av att vi har haft väldigt framgångsrika kollegor i branschen inom fertilitetsbehandlingar som har gjort att det är allt fler kvinnor nu som är över 40 som kan få barn. Eh, och de här fertilitetsbehandlingarna Behandlingarna då leder också till fler tvillingar och trillingar som också är riskfaktorer för för tidig födsel. Så det här är ju moderna problem och det är fantastiskt att vi nu kan starta familjer även lite senare i livet. Men då kommer de här komplikationerna kring för tidig födsel. Och er produkt är icke-invasiv men många av era konkurrerande produkter är också icke-invasiva. Men du kan väl beskriva vad, vad är den standarden idag för för tidigt födda barn när man ska mäta gasinnehåll i lungor etc. Och vad kan ni göra? Hur funkar er produkt? Jag på en intensivvårdsklinik idag Då ligger det barn som är födda från vecka 36 och under. Och Vi räddar barn så små som faktiskt vecka 22 och vecka 23 idag. Så då pratar vi om barn som bara är som en liten handflata. Mm. Och eftersom lungorna då är det organikroppar som utvecklas sist mm. så har alla för tidigt födda barn har i princip lungkomplikationer och därför behöver man titta på lungorna och se, följa hela tiden vad är det som händer. Därför att de får då eh, respiratory distress syndrome som är mm. väldigt likt det covid-patienterna dog av eh, och de får lungkollaps och i dagsläget, nu hoppas jag inte att ni blir allt förfärade, men i dagsläget så, så är tekniken så pass underutvecklad i vården så att läkarna har bara eh, manuell observation. Så man har en sköterska som sitter och tittar på barnet eh, för att kunna se, försöka uppmärksamma vad det som händer. Och sen om man tror att någonting händer, då tar man barnet på lungränken. Mm. Och lungränken är ju en, en metod som bara ger en ögonblicksbild av lungorna men framförallt så tar det väldigt lång tid för läkarna idag att få resultat från det. Så på de stora sjukhusen som i ett stort sjukhus i Paris till exempel kan det ta upp till två timmar att få en lungränken Och på eh, Lucille Packards sjukhus i Palo Alto till exempel som är nummer ett i världen på deras neonatologiavdelning, då tar det alltså upp till 40 minuter för dem att få ett besked från den här lungränken. Och då är det ju ofta redan för sent för väldigt allvarliga komplikationer. Så Det är därför vi känner ett sånt enormt intresse från en lag och världen över. att alltså Den här tekniken, att vi kan övervaka barnen hela tiden och direkt kunna få hjälp som läkare att se vad det är som händer den behöver vi nu. <laughs> Jag förstår. Och det går till så Ni sätter prober på bröstet på det för tidigt födda barnet sänder en ofarlig laser genom bröstkorgen och fångar upp eh, signalen och era kloka algoritmer tolkar då datan för att utröna vad, vad är problemet eller inte problemet? Men Precis så fungerar det. Så just Det är en ofarlig, ett ofarligt ljus som vi skickar genom lungan. Det är naturligtvis väldigt, väldigt avancerat men mm. vi är också bäst i världen på atomfysik i Sverige i kombination med, med medicin. Så det är, det, det, det är den bakgrunden vi kommer ifrån. Eh, och vi har ju flera nobelpristagare också i, i, i de som har grundteknologin. Så att säga. Och Det är ju faktiskt så att det ju inte bara ni själva som tycker ni är bäst. utan Du fick nyligen en utmärkelse, Stanford Impact One. Du kan väl berätta Vad innebär det? Ja men Det är roligt att du tar upp det. därför att... Ehm... Stanford som då är nummer ett inom neonatologi i världen och naturligtvis ett, ett väldigt stort globalt varumärke i sig. De skannar hela tiden världen efter den absolut senaste innovationen som kan göra skillnad i vården av barn från dag ett. Det är därför det heter Impact One. Mm. Och de upptäckte oss och vi har nu samarbetat under ett års tid och då kom också den här utmärkelsen att Neola Medical får lov att vara och kallar sig ett Stanford Impact One-bolag, det vill säga att Stanford eh, uttrycker att vi har möjlighet att från dag ett vi kommer till klinik att göra stor skillnad eh, i vården av barn. Och det här är ett initiativ då som är finansierat delvis av amerikanska läkemedelsverket FDA. Mm. Och det kommer av att FDAs eh, egen data visar att ny teknik, ny medicinteknik eh, i vården av barn ligger minst fem, troligtvis tio år bakom innovation för intensivvård för vuxna. Så här eh, ser de då möjligheterna att kunna ge snabbspår och extra stöd till bolag som oss som har möjligheten att verkligen göra skillnad i vården av barn är mm. ja, Mycket imponerande. Och du du anammar en klassisk modell, en maskin men att det är engångsprodukterna du har tänkt tjäna mest pengar på. Det stämmer. eller? Ja men Det stämmer. Det är en klassisk så att säga, razor, razor blade modell Vi eh, säljer då Medical Device och eh, det är då en, en en självstående produkt med en iPad-liknande skärm som står bredvid inkubatorn med proberna som är engångsartiklar och byts dagligen på barnet så övervakas barnet i realtid. Och här kan då läkaren på skärmen följa lungorna i realtid, både lungans volym och den fria syrgas, syra, syrgasen i lungorna. Så där är det också för första gången att de kan se när är problemet? Eh, är det i höger lunga eller vänster lunga? Och då brukar jag också få fråga, men, men vad är det de gör då? Jag ser de att det är en lungkollaps idag eh, och, och de tittar på barnet, och då vet de att de hinner inte hinner vänta på en lungröntgen. Så det handlar om att sätta en nål i lungan för att suga ut luften som är på fel ställe. Och, eh, Gör de det här och det är rätt att det var en lungkollaps, då har de räddat livet på barnet. Men var det inte det och det var någonting annat, då har de permanent förstört lungan. Så det här är ju ett område där läkarna verkligen behöver objektiv data. Mm. Och engångsartiklarna är ju väldigt centrala för vår affärsmodell. De ska bytas då dagligen på barnet. Det är specifika bara för ett barn och de byts var 24 timme. Så att vi säljer device och där kommer vi att ha goda marginaler. Men framför allt så är det ju engångsartiklarna som blir den där riktiga hävstången i lönsamheten. Mm. Och ni har ju forskat i många år på detta, det finns många studier som är genomförda men det tycks råda en viss förvirring vilka studier som är kliniska vilka som är användarstudier, pilotstudier. Du kan väl berätta, om vi börjar med den irländska studien 2022 och berätta vilka studier som är igång och vart de ska ta er så vi lägger mattan vad, vad ni ska göra i närtid. Ja, men jätt, jättegärna, och vilken bra fråga. Det är så att vi är nu färdigutvecklade mm. med Neola, Neonatal Lung Analyzer. Så produkten är klar, den är låst som man gör på medicintekniskt sätt mm. eh, och eh, den går nu in i en klinisk studiefas. Mm. Eh, vi har då eh, för att få kommersiell försäljning redan innan man får en CE-märkning, och det är ju väldigt viktigt för att kunna visa på att här har vi en marknad, vi har en betalande kund som betalar för device och engångsartiklar, så tog vi beslutet att, att sälja en pilotversion av vår Medical Device till ett irländskt stort universitetssjukhus. Mm. Och det var för att de skulle kunna starta en stor oberoende klinisk studie på 100 barn. Mm. Så det blev ju en möjlighet för oss att redan nu innan vi finns kommersiellt på marknaden och har FDA-godkännande och CE-märkning få helt oberoende klinisk data på att det vi gör fungerar och att det finns ett sjukhus som är villigt att betala för det. Mm. Så den irländska studien kontrollerar inte vi den är nu avslutad med väldigt starka resultat. Forskningsteamet på Irland har gjort en studie på 100 nyfödda, friska barn. Mm. Så då är de då lite större än vad för tidigt födda barn. Och det de har presenterat i den datan, som då är oberoende från företaget, är väldigt viktiga resultat. Att ja, Neola kunde mäta syrgasen i lungorna på samtliga 100 barn. Eh, eh, att ja, de tror också att det här kommer att vara väldigt väl anpassat för för tidigt födda barn. Och det kan de säga eftersom de är neonatologer och det de tittar på då framförallt är att våra pråbor skadar skador på barnets väldigt känsliga hud. Mm. Eh, och sen då nummer tre, att de ser att det här är en medical device som kommer att passa väldigt väl in i arbetsflödena på klinik. Och det är man lite extra känslig för när det är intensivvård, det är liv och död, det ska gå snabbt. Då, då vill man också säga att det fungerar smidigt. Mm. Så den studien är, så att säga, oberoende från företaget, men just därför otroligt viktig ur en kommersiell synpunkt. Att här är det några som vi inte kontrollerar som då säger att yes, tummen upp. Sen gör vi nu studier med den färdigutvecklade Neola som ligger till grund för vårt godkännande av FDA att kunna börja sälja produkten i USA. Och då har vi en timeline som började 2024 och som kommer sluta 2026 med en inskick till FDA. Mm. Och i början här nu, 2024, så gör man Innan man kan börja med kliniska studier, då måste man se till att ja, nummer ett, den här är säker att använda i neonatalintensivvården i USA med sjuksköterskor. Så då gjorde vi en så kallad Human Factor-studie i Boston i USA. Mm. Eh, och den var då med 15 sjuksköterskor från olika delar av USA, från olika kliniker. Och den eh, blev eh, toppresultat i den studien, så den visade på att ja, vi behöver inte göra några förändringar av, produk av produkten, utan eh, den fungerar precis som den är, så förstår sjuksköterskorna den intuitivt. Eh, till och med de som, eh, det finns ju alltid några sjuksköterskor som vägrar läsa instruktionsboken, mm. till och med de förstod intuitivt eh, hur man ska eller jobba med Neola. och det, det blev vi extra glada för, för vi har jobbat väldigt modernt med att se till att touchscreenen ska vara så att du, du ska inte kunna göra fel och det ska gå väldigt snabbt i intensivvård. Så den fick vi ett stort check på. Och då kanske man kan tänka så här, men hur mycket betyder en användbarhetsstudie? Och jag skulle säga så här, det är helt avgörande för att vi ska få godkännande av amerikanska läkemedelsverket att den gick bra, vilket den gjorde. Mm. De tittar jättemycket på användbarhetsstudier och det är ju för att de kommer inte skicka in några som helst medicinteknik i intensivvården som, de inte, som, som skulle kunna leda till problem på klinik. Att sjuksköterskor snubblar över en sladd eller att de inte förstår produkten. Så att det var jätteviktigt att vi fick så bra resultat i den studien som vi fick. Och när man då har den på plats, då kommer vi till nästa studie som vi också har fått godkänt på. Och det är det här CB-certifikatet som man kanske har sett att vi har pressmeddelat om här nu i sommar. Och det visar på att produkten har genomgått Helt extrema tekniska tester mm. där man i princip har slagit på den. Man har mätt all form av strålning och man kan säga så här. Ja, den här produkten är säker att ställa på en intensivvårdsklinik i hela världen. Det är ett internationellt eh, tillstånd som vi har fått där. Eh, så den var ju också helt viktig. för Hade vi inte klarat den, då hade vi inte kunnat komma till bebisar. Mm. Och nu har vi check på den också och det gör att vi nu äntligen kan komma till vår kliniska studie på för tidigt födda barn som vi kommer göra i USA och med en liten pilot innan i, på ett svenskt sjukhus. Mm. Mycket, mycket spännande och att det är kanske därför just att ni har slagit all time high i börsvärde ganska nyligen. Ni var uppe och touchade på mm. miljoner i börsvärde och det kommer ju att komma nyheter från bolagen från mm. pilotstudien och att sen den riktigt kliniska studien och att du filar till FDA ja. något senare. Det låter som att du får komma tillbaka om något år och berätta om hur de studierna också har gått. Men det var superkul att ha dig här mm. och jag önskar dig all lycka till med de kommande studierna. Mm. Tack så mycket!